Vi skal snakke litt mer om frykt. Ola Salo er på vei inn her. Han er vokalist I The Ark, som skal spille for oss senere også. Hans store frykt I livet har vært for kjærligheten. Ta godt imot Ola Salo. Velkommen hit. Tack så mycket Fredrik. Du ska ju egentligen vara här med hela ditt band och det ska spela för oss efterpå. Ja. Men vi tänkte att vi ville ha dig lite in I vår lilla grupp här först. Så trevligt. Och då vi snackade ju om rädsel och frykt och du har ju sagt en gång att din stora frykt var kärleken. Ja. Varför det? Ja men så har det nog varit jag har insett att min stora rädsla åtminstone förut I livet har varit att människor ska komma för nära mig. Och där har artisteriet varit en otroligt praktiskt. Genom artisteriet har jag liksom kunnat liksom på något sätt på ett ganska kontrollerat sätt liksom få komma människor nära utan att liksom att människor kommer mig för nära. Jag inser nu att jag liksom har levt efter en devis som man skulle kunna sammanfatta som att jag vill att bli älskad av alla och lämnad I fred. Och det håller inte riktigt, har jag väl insett på senare tid. Har du satt mycket av livet ditt på vänt, vill du säga? Det kan man nog säga. Liksom. Jag menar, ända sedan jag var tonåring så satte jag upp liksom väldigt stora förväntningar och drömmar på mitt liv att jag ville bli liksom en stor känd artist och göra något viktigt och göra ett stort avtryck liksom i världen. Och liksom, såg det nog liksom lite som min uppgift va? Och tänkte nog att jag kanske var en sån person som inte skulle som var tvungen att offra allt det andra liksom. Kärlek och nära relationer och ett hem och fritid och sånt. Jag tyckte nog det var något lite storartat och storslaget med det där också. Tyvärr så liksom livhåller vi en sån myt också lite I vårt samhälle att liksom folk som på något sätt osidosätter sitt liv och sin hälsa för att skapa stor konst att det är någonting storslaget med det, men det är egentligen något ganska sorgligt. Jag tror ju definitivt inte man behöver leva ett skitliv för att skapa stor konst. Jag Nej. Tror att man skapar mest skit när man lever ett skitliv. och du har ju nå gjort som du prediker. Du har ju giftet dig. Ja. Och I hemlighet det kom fram nå den uken att du har giftet dig för 4 månader sedan eller? Ja. Men det är inte direkt. Det har inte direkt varit I hemlighet. Det är bara ingen som har frågat. men det var väl så att vi ville liksom att den här ceremonin skulle vara en hyllning till liksom att vi två startar en ny familj. Och den familjen är ju då snart ett faktum där det ska ha barn nå snart. Ja, det stämmer. Och det är ja. Snack om att göra avtryck. Och det syns du inte är läskigt, det är du inte rädd. Vadå? Och få barn? Jo, visst. Jätteläskigt, absolut. Det är ju vad ska man säga? Det är ju det man ska säga. Det som nu de rädslor som tornar upp sig. Nu jag menar nu tycker jag väl så här att jag har kommit någon vart med det här med liksom min rädsla för närhet och att släppa människor in på mig. Jag har ju ändå faktiskt verkligen släppt Annelin på mig väldigt mycket. Och så där och nu så är det väl helt andra saker man börjar bli rädd för då. Dels är man ju rädd för jag börjar redan nu bli rädd för alla saker bordskanter och sånt vassa bordskanter och sånt där. Här nu behöver du inte vara rädd för det. Jag vet inte. Nej men något sånt där jag kommer nog vara en liten nojig förälder kommer jag nog vara helt klart men jag får väl jobba på det. Och jag du är den sista I The Ark som får barn nu. Ja, jag vet. Så det är väl det har ju varit en stund här var du Men jag är nästan yngst I The Ark också. Det är något som sällan uppmärksammas.
Jag är näst yngst idag. Ja, det ska vi notera oss, men likväl det känns ju lite ensamt att vara den enda som ska på stan efter en konsert. Ja, så det är kanske lika bra nu att du får barn, sa du. Jo, det är bra. Det är bra. Det är en aspekt som jag inte har tänkt på. Kan inte du beroliga honom att det här går bra? Det går att gå ut på stan ändå. Trots alla massa kanter. Ja. Är det något du kommer till att savna vid det totala rock'n'roll-livet, tror du? Ja, nej, faktiskt inte. Eller jag tycker ju att jag lever ett rock'n'roll-liv idag. Alltså rock är ju en av de centrala pelarna i mitt liv. Kommer du snart få höra, Fredrik? Det ska vi snart få höra. Jag bjuder på lite färsk med ark rock'n'roll. Men jag menar, jag kan säga att liksom allt det, ja, men det andra, liksom, all skörlevnaden, den saknar jag inte.